Välkomna till en ny video. Jag är Alma. Jag är Tilda. Aha. Om det låter i bakgrunden är det min pappa som håller på med saker. Den här videon ska handla om, eller dagens video handlar om mitt nya slime från Peach Babies. Fel håll. Jag fick det här slime, kolla. Eller fick jag köpte det dyrt. Twin Light Green. Så do not eat. Hur man fattar det. Snart ska vi göra en liten haul av lite andra saker som jag har fått också med det här. Här är en charm. Det är en katt som sitter på månen och ett moln. Och en liten stjärna. Och så får man... Ja, fast de där är i slimet när man får den. Men jag har tagit ut det nu. Lyssna på det här, hörni. Kolla. Jag tar en boll. Stretchar. And listen. ASMR. Kan du visa brickan? Så som... Okej. Nu ska jag till en boll. Där lite mer. Så. Och sen drar jag. Och sen gör jag liksom... Jag viker ner den. Man kan lika gärna lägga den man vill. Sen... Vänta, låter. Pappa! Tack. Skönt va? För öronen. ASMR. Nej, mina fötter. Nu ska jag göra en haul av det jag fått. Först har jag fått det här armbandet. Så. Kan du flytta lite så? Först har jag fått det här armbandet av peachybabies.com. Står i hjärtan. På andra sidan står det The Slime Club på hjärtan. Sen har jag fått 2 klistermärken. Första ser ut så. Och det andra ser ut så. Sen har jag fått instruktioner. Och här är bara en thank you. Sen har jag fått den här. Det står sticky fix spray. Och när man får slimet då är det så här jättekladdigt och så. Och då ska man liksom ta en spray i taget. Och blanda mellan varje tills det inte blir kladdigt. Det slår mig om det inte kommer när man köper ett slime. Står det på svenska? Nej, det står på engelska. Det där ser fett skönt ut, kolla. Alla andra 3 slimer ser fett sköna ut. Jag gillar mest. Ja, det jag gillar också mest det. Och jag har fått med, ja. Det här kommer vi. Vilket jag köpt. Ha kvar det så att du känner. Ja. Idag så, vänta, Tilda, har du haft det på bordet? Nej. Okay. Jag skulle haft det på bordet. Ja. Idag har jag Hilda varit och köpt lite godis. Det här godis jag ska ta. Ja. Titta, om man drar det snabbt så händer det här. När man drar det långsamt. De ser inte. När jag skulle göra en lite så här. Okej, men kolla på det här. Jag drar en bit. Det känns det bra. Och sen gör jag bara så här. Hamnar i min hand. Och så lyssna. Skönt va? Oj. Jag bara pillar på den. Det här var till kolla. Det har du. Det var hon. Den här är 4. Alma, din iPad kommer ta slut på batteri. Hur mycket batteri har den? Jag vet inte. Men precis, hörni, vi måste skynda oss att göra den här videon så. Men vi skyndar oss. Vi kommer inte göra klart den. Det kanske om 2 minuter. Vad vet jag? Den är 4 minuter. Ja, då blir det 6 minuter. Det blir ganska bra. Drizzly. Swimming goggles. Den är inte så bra på att göra så. Det är när den liksom blir... Disappointed. Det är när den liksom blir
som en bubbla som man kan liksom... Om ni har tittat på vår kanal så ser man det när vi använder vårt blåslamp som vi gjorde. Det kommer vi kanske aldrig ha en video igen. Det här kommer vi säkert ha en video. Men... Just nu är Juni inte med för hon är hos sin pappa. Ja, hennes föräldrar är skilda om ni inte visste det. Ja, nej, det visste ni inte. Så hon kanske inte är lika mycket med på den här kanalen. Men hon kommer vara med på den här kanalen. This is really nice. Alltså jag rekommenderar det här så mycket. Okej, vi ska inte göra reklam nu. Men Reklam. rekommenderar. Och det är nu man gör reklam och så är det bara så här. Och man bara, wow, man vill köpa det. Kanske inte små barn, för de kommer äta det. Bingsu. Den här texturen på slime, jag tror att den heter bingsu. Det är liksom såna... Jag undrar varför det heter det. Mitt myggor. Hon är allergisk mot myggor. Fast jag har inte kliat på den där på 15 år så den har inte blivit till. Oh my god. Like, look at this. It's so satisfying. Jag bara pratar lite engelska, jag känner för det. Så man bara... Dripple, dropple. Och så man bara ASMR. Love it. Jag sitter på knät jag vill. Då ska jag också göra det. Jag måste bara... Jag är fett dyster. Det sitter så. Bam! Jag undrar om vi kollar konstigt. Det är för att vi kollar på oss själva, men då kollar vi snett. Eller det är inte så nu, eller jag vet inte. Men om vi kollar konstigt så är det därför. För jag filmar, eller vi filmar det här på vår iPad, eller min iPad. ASMR. Och så man bara ASMR. Det var den bästa ASMR jag någonsin gjort. Okej, det där kanske inte var så. Får jag stoppa in alla charms? Ja. Då kan du ta dem mot brickan. Så jag ska göra så att de packar in den. Vänta. Jag har kört skärmarna för. Ja. Peachy Baby spelar när de packar in. Fast, ja. Exakt. Fast det är liksom högre. För nu håller jag i andra delen. Underbart charms. Och så blandar man in allt. Sen när man får det så har man tagit sönder all art som de gjorde. Nu ska de göra clay kit. Man förstör hela clayn. Ja, det var ju så himla snyggt. Man vill inte det. Nej, så det är därför man inte ska köpa. Jo, det ska. De är fett nice, tror jag. Då bara man... Jag vill köpa fluffy slime. Ja, men nej, det heter... Cloud slime. Ja. Jag ska ta ut dem, de är jätteosköna. Jag vet, det är fett intressant. Ta ut stjärnorna också. Det är liksom... vi brukar ta ut de här charmsen. På slime. För det är liksom i vägen och stora och när man klämmer så kanske man råkar komma åt dem så här, kolla. Det är inte bekvämt för de är hårda. Fast man vill inte slänga dem. Nej, man vill bara... När man liksom inte leker med det, då lägger man det högst upp så här fint. Jag ska bara visa. Okej, kan du filma brickan? Vänta, jag måste bara ta ut. Okej, vi gör så. Jag orkar inte. Kan vi snälla? Nej. Stå. Okej, då gör jag så här. De liksom... Det kommer liksom så här. Fast det är slimet liksom här uppe. Och så kommer... Eller liksom, nej, nu pratar jag om... När man lägger i, då brukar jag liksom bara lägga i dem. Så här högst upp är ganska snyggt. Så brukar jag göra. Men jag brukar ta ur dem när jag använder det. Det står, Där sitter jag på den. det står här att man inte ska använda det för länge. För då kan det bli torrt. Men vi har inte använt det för länge. Oj. Om det blir torrt så kollar man det under Varmt vatten. Men det står allting ni behöver veta om det här. Om slime. Det står här. Ja. Om ni köper en annan så här texture eller ett annat slime. Jag vet inte om det står andra saker här då. Alltså om slimet. Det gör det nog. Slime care. Cheat. Cheat. Cheat.
ASMR. Säg smart. ASMR. Okej, det var faktiskt fett nice ASMR. Men ska vi tacka för idag då? Tjo. Det är 10 minuter. Okej, jag ska bara göra en sista gång så här. Okej, glöm inte att likea och prenumerera om ni tyckte att videon var bra. Hej då, ses en annan dag. Hejdå! Vänta, ASMR. Hejdå! Oh my god.